Ja, jag funderar på veterinär, men jag även snuddar lite grann vid läkare också, men främst veterinär tänker jag. Ja, för jag ända sedan jag var liten varit väldigt intresserad av djur och jag har alltid haft djur runt omkring mig sedan jag var liten. Allt från kaniner, hundar, marsvin, hästar, allting. Så då har jag velat också då när de är sjuka då kanske till exempel hjälpa dem och då passar det perfekt att bli veterinär. Ja, alltså det var främst att först så var det väl för att det var ganska svårt att komma in i Sverige. Men sen när jag insåg att det finns faktiskt olika språk man lär sig om man studerar utomlands. Och all dessa kulturer man får ta del av så tycker jag det är perfekt att studera utomlands. Det blir en erfarenhet. Ja, det var väl främst för att jag tycker om spanska språket. Jag har lärt mig lite spanska sen tidigare, för 3 år sedan på högstadiet. Men sen så även för att när jag kollade på YouTube efter så här lite Valencia YouTube-klipp och så här, så fastnade jag direkt för staden, för det verkar vara en jättetrevlig stad. Ja, jag gick ju runt på internet och kollade efter universitet utomlands och så hittade jag då på Study for a Better Future att de erbjöd att man kunde studera här på CEU och bli veterinär. Alltså det känns väl väldigt spännande. Jag kommer nog kanske till exempel bli en kanske bra förebild för de som kanske också funderar på att bli någonting med läkare eller veterinär. Att man även kan ta den här vägen för att bli veterinär eller läkare, studera utomlands.